ingen anledning. Nej, det har bara. Jag har bara en anledning. Ja. Här har du ingen stopp alls. Nej, men du har för högt. Jag måste kontrollera den här. Lilla där. Blir det gott? Men kartan är så fruktansvärt då. Ja. Hur är det? Tror du? Nej, men du var här. Ja, men jag trycker inte. Gör det? Ett slag. Ja. Vad menar du? Hur gör jag då? Det går fort, men du har ett visst slag. Men om du skulle förtjäna... Din rygg är fortfarande rak här. Ready, go! Det är det.
Det är ont där. Nej, Torbjörn. Ja, det är man. Och med dig kikar. Kolla här. Finns inte du idag ännu större händer? Men jag har inte så stora händer. Ja, man kan vara fem. Kolla i sig. Thank you.